Mycket välkomna till det här livesända rapportpresentationen för det andra kvartalet 2025 med fastighetsbolaget Atrium Ljungberg. Presenterar idag gör vd Annika Ånäs och CFO Anna Jeppsson. Efter presentationen så blir det en frågestund med analytiker. Och med det så lämnar jag till Annika Ånäs att presentera. Varsågod. Stort tack. Ja, sammanfattningen för det här kvartalet tänker jag dra igenom, men själva rubriken på rapporten heter Ökat driftöverskott i jämförbart bestånd, ett styrkebesked. Tittar vi på uthyrningen, lite ledsen över en negativ nettouthyrning som landar på minus 9 miljoner. Men för halvåret så har vi ändå en positiv nettouthyrning på 14 miljoner kronor. Landar vi över på intjäningen då, så är driftöverskottet i jämförbart bestånd har vi en ökning med 1% för Q2 isolerat, men en ökning med 2% för halvåret. Och givet den tuffa marknaden vi är i så är vi väldigt nöjda med den här ökningen. Förvaltningsresultatet har vi negativt minus 13%, det är i linje med första kvartalet. Och som tidigare kommenterat då så är det beroende på att vi har sålt fastigheter men också har ökande räntekostnader. Men det kommer ju Anna komma tillbaka till. På fastighetssidan så bedömer vi att yielden är stabil på marknaden i kvartalet. Så vi har inte gjort några större förändringar. Men vi har haft investeringstakt på 1,4 miljarder för halvåret och landar på ett fastighetsvärde på 60 miljarder. I projekten så har vi pågående projekt på 9,6 miljarder och jag återkommer naturligtvis även till projekten. Ja, själva portföljen ser också väldigt likt föregående kvartal. 80% vi har i Stockholmsområdet, varav 65% är kontor och 20% avser handel. Som jag nämnde då 60 miljarder fastighetsbestånd och en belåningsgrad på 42%. Så där ser vi också en stabilitet. Lite grann kring marknaden. Ja, det är ju en väldigt osäker marknad, både ekonomiskt och geopolitiskt. Och det påverkar allas investeringsvilja. Vi ser dock tydliga tecken på att det finns ett större intresse för att söka kontor, framförallt i Stockholmsområdet, vilket är positivt. Och jag vill också påminna om att den ökade vakansen vi ser i Stockholm handlar väldigt mycket om den lågkonjunktur vi finns i. Vi har ju sett statistik på 44 000 jobb som har försvunnit, eller kontorsplatser som har försvunnit i Stockholm på grund av lågkonjunkturen. Så det är också bra att förstå den siffran. Vi har tecknat ett antal kontrakt under kvartalet som jag kommer komma tillbaka till. Och det positiva är ju att vi har riktigt bra hyresnivåer på våra platser. På handelssidan då? Ja, vi ser ju att konsumenterna håller plånboken. Sparandet ökar och man inväntar ju en konfidens i att saker ska förbättra sig på marknaden. Vi ser en något förbättrad maj-juni i våra siffror. Men återigen så väntar vi på förbättringen utifrån osäkerheten i världen. Sparandet som jag nämnde har ökat, men också att vi nu ser att förbättringen i hur inkomsterna förbättras utifrån att avtalet landade på 3% för tjänstemän, men också att inflationen är låg och det tillsammans borde ge att vi faktiskt ser en förbättring på marknaden framåt. Även på bostadsmarknaden är det ju avvaktande. Det finns väldigt många bostäder på successionsmarknaden på rekordnivåer i antalet. Och framförallt men vi ser ändå att prisutvecklingen är något positiv i storstadsregionerna, men landet som helhet har ju minskat i priserna något. För egen del har vi 24% sålt i vårt projekt på Nobelberget och vi ser att det är ett generellt intresse på Nobelberget. Vi hoppas ju nu med räntesänkningar om det troliga då förbättringarna kreditvillkoren utifrån att regeringen har lämnat ett förslag som träder förhoppningsvis i kraft 1 april 2026 och att det kan lätta upp lite på bostadsmarknaden framåt. Innan jag börjar kommentera de största uthyrningarna så vill jag naturligtvis prata om omförhandlingen med Ericsson som vi är väldigt nöjda med.
Vi landade i ett nytt hyresavtal med 31 500 kvadrat och där de lämnar 5 500 kvadrat, men det finns underhyresgäster på 1 400 kvadratmeter. Det nya avtalet är ett 6-årigt avtal som löper från april 2026. Så det känns väldigt, väldigt roligt att det här är klart efter många, många månader av diskussioner. På övrigt och på uthyrningsfronten har vi tecknat avtal med Green Cargo, 1 500 kvadratmeter, en dagligvarubutik i Mobilia på 1500 kvadrat och även Coop Östra som flyttar sitt kontor till Hagastaden på också 1 500 kvadrat ungefär. Och sen vill jag också skicka med en liten bubblare, inte den största uthyrningen men ytterligare en restaurang i Mälarterrassen. Nästan 400 kvadratmeter och det är en väldigt namnkunnig, känd person som kommer öppna sin restaurang här. Men som sagt, det kommer ni inte få veta förrän efter semestern. Ja, tittar vi på vår kundbas är den väldigt lik tidigare. De 10 största hyresgästerna står för 21% av vårt hyresvärde. Och som man tittar på vilka hyresgäster vi har då som är stora så kan vi konstatera att de stora kunderna har väldigt långa kontraktstider kvar, vilket är positivt. Och det avspeglas också i vår förfallostruktur där 41% nu av förfallostrukturen löper efter 2030. Och jag är också väldigt nöjd över att vi inte har särskilt många hyreskontrakt som är över 10 000 kvadrat. Så det ser väldigt, väldigt stabilt ut. På handelssidan som jag nämnde så har det varit en tuff vår. Vi har något lägre besökssiffror mot tidigare år. Men återigen så är ju vår portfölj väldigt stabil utifrån att vi har väldigt många olika typer av hyresgäster och där livsmedel, systembolag, apotek står ju för 40% av vår omsättning på handelsplatserna. Och kläder och skor står för 14% i kvartalet. Den är lite högre just för att det är den här tiden på året som vi faktiskt shoppar allra mest. Och med det så tänkte jag lämna över till Anna. Vi inledde 2025 med ett stabilt kvartal i linje med våra förväntningar och nu följer vi upp med ännu ett stabilt kvartal. Hyresintäkterna i andra kvartalet uppgick till 425 miljoner. Det är en minskning med 4% jämfört med samma kvartal i fjol. Och samtidigt så ser vi en ökning av hyresintäkterna i jämförbart bestånd och jag kommer att komma tillbaka till den siffran längre fram. Skälet till att vi har den här minskningen beror på att vi i juni förra året sålde och frånträdde fastigheter. Vi ser också en minskning i engångsersättningar som i fjol uppgick till 6 miljoner och i år är de 0. Och det är i grund och botten någonting positivt. För engångsersättningar det erhåller vi när våra hyresgäster avflyttar i förtid och vi ser ju naturligtvis hellre att de sitter kvar och betalar hyra över längre tid. Uthyrningsgraden i kvartalet är 90,5% och det var den också vid utgången av Q1 så den är stabil. Och vi har ett driftöverskott som landar på 524 miljoner i kvartalet. Även det är en minskning med 4%. Men även där har vi samma trend att vi har en ökning i jämförbart bestånd. Både i Q1 och i Q2. Både vad gäller hyresintäkter och driftöverskott. Och i övrigt så är skälet till att vi ser den minskningen i driftöverskott precis densamma som när det gäller hyresintäkterna. Nämligen de här försäljningarna då, som vi gjorde under fjolåret. Och jag kommer även att komma tillbaka mer till de försäljningarna. Men vi kan konstatera att det skedde i juni 2024. Så det här är sista kvartalet som vi kommer att se effekten från de försäljningarna på jämförelsesiffrorna. Går vi ett steg längre ner i resultaträkningen så hittar vi vårt finansnetto som ökar med 27% till 170 miljoner. Och för att förstå den siffran så behöver vi backa bandet lite grann. Och Atrium Ljungberg har ju en strategi när det gäller finansieringen att begränsa finansieringsrisken och ränterisken. Och det spelade oss väldigt väl 2022 när räntan steg kraftigt och då lyckades vi hålla räntenivån intakt i portföljen. Men det kommer naturligtvis till en punkt när man inte kan leva på gamla räntesäkringar längre utan de löper ut. Och det inleddes i princip för 12 månader sedan. Så att de senaste 12 månaderna så har vi sett en stigande snittränta i portföljen. Helt i linje med våra förväntningar. Det vet vi naturligtvis om när derivaten förfaller. Men då har vi haft en ökning från 2,5% i snittränta per den 30 juni 2024 till 3,2% inklusive löftesprovisioner 30 juni 2025. Så det förklarar den här kraftiga ökningen i finansnettot.
Och sammantaget så innebär det att vi får en minskning i förvaltningsresultat om 15%. Förvaltningsresultatet uppgår till 317 miljoner för andra kvartalet och 644 miljoner totalt för första halvåret. När det gäller våra fastigheter så har vi haft mindre värdeförändringar under kvartalet, positiva sådana om 23 miljoner. Vi ligger still när det gäller avkastningskravet, det är på 4,7%, precis som i Q1 och även vid årsskiftet. Och vi har i princip inga rörelser i vårt förvaltningsbestånd, utan den här värdeförändringen den är hänförlig till våra projekt där vi har en projektvinst om 28 miljoner kronor i kvartalet som främst kommer från vårt projekt PV-palatset i Hagastaden. Vi har även projektvinster i vår bostadsaffär där vi redovisar projektvinster i kvartalet om 23 miljoner, så totalt sett 51 miljoner i kvartalet. Resultat per aktie uppgår till 0,82 kronor för perioden och det belastas även av negativa värdeförändringar på derivat, och det i sin tur beror på att marknadsräntorna har ökat under året. Men det är ju å andra sidan är ju egentligen någonting positivt för oss även om det visar sig i negativa värdeförändringar på derivaten. Tittar vi vidare på driftöverskottet i jämförbart bestånd för perioden, så precis som jag nämnde så har vi positiva siffror, plus 2,1% när det gäller hyresintäkterna och plus 1,8% när det gäller driftöverskottet. Och den här ökningen beror främst på index. Vi har ju ett index på 1,6% för 2025. Och där får vi igenom ungefär 1,2% av det. Vi har ju ett antal kontrakt i portföljen som inte är indexerade, exempelvis parkeringskontrakt. Vi har driftstillägg som inte är indexerade och sen har vi också ett antal kontrakt med omsättningshyra där det inte finns index. Så vi får inte riktigt den fulla effekten av det. Som CFO så vill man naturligtvis att driftöverskottet ska öka mer än hyresintäkterna, för det betyder ju egentligen att hyresintäkterna ökar mer än vad kostnaderna gör, och nu ser vi ju inte riktigt det i siffrorna här, men då vill jag påminna om det som vi pratade om i samband med första kvartalet, att det här är ju ett fastighetstaxeringsår och det innebär att vi får en ökad fastighetsskattekostnad, och den kostnaden ökar mer både i absoluta termer och i relativa termer än vad intäkten ökar till följd av det, även om vi för vidare fastighetsskattekostnader på våra hyresgäster. Så det är det som gör att vi ser att hyresintäkten ökar mer än vad driftöverskottet gör. Rensar man för fastighetsskatten så ser vi å andra sidan att våra fastighetskostnader ligger helt still. Ingen rörelse alls där, och det i sin tur innebär att rensat för det så ökar vi med 0,5 procentenheter i överskottsgrad, vilket ju är väldigt positivt. Några ord också om våra olika segment. Kontorssegmentet, som är vårt största segment, går väldigt starkt. Plus 3,1% på hyresintäkterna och plus 2,4% på driftöverskottet. I handelssegmentet så ser vi en marginell minskning på hyresintäkterna, minus 0,2%. Och precis som Annika var inne på så har vi inte riktigt sett att konsumtionen har tagit fart, och därmed så får vi inte heller något tillskott i form av omsättningshyror. Och sen har vi i vissa kontrakt lämnat lite rabatter, så att det är det som förklarar den här marginella minskningen i hyresintäkter i handelssegmentet. Vad som däremot är positivt är att vi ser en ökning i driftöverskott plus 0,6%, och den beror på att vi har väsentligt lägre kundförluster under det här året hittills. När det gäller våra transaktioner så precis som jag nämnde så sålde vi fastigheter under fjolåret. Det var Eken 6 och Eken 14 i Sundbyberg som frånträddes i juni. Och de bidrog under 2024 med hyresintäkter om 61 miljoner och driftöverskott om 46 miljoner. Och därtill så har vi en liten effekt från förvärvade fastigheter om minus 1 miljon, och den är hänförlig till Mälarterrassen, vårt projekt där vi betalar lite fastighetsskatt som syns i resultatet, och det var knappt miljon första halvåret och knappt 2 miljoner på helårsbasis. Och vi kommer även att se en liten liknande effekt från de fastigheter i kvarteret Ångkvarn som vi har tillträtt under det här året, där vi bedömer att årskostnaden kommer att vara drygt 1 miljon. Går vi vidare och tittar i vår balansräkning så kan vi se att fastighetsvärdet har ökat med 800 miljoner under kvartalet till 59,9 miljarder. 700 miljoner av det är investeringar i våra projekt och 86 miljoner är hänförligt till det här förvärvet som jag nyss nämnde och som Annika kommer att komma åt lite grann till.
Vi ser även en liten siffra på den här försäljningsraden. Och det är våra bostadsrättsköpare som har tillträtt sina lägenheter och då får vi en liten försäljningssiffra där också. Investeringarna totalt sett under första halvåret uppgår till 1,3 miljarder i projekten, 1,4 miljarder om vi räknar in förvärv. Och vi har en pågående projektportfölj med 11 stycken projekt, totalt 9,6 miljarder i total investering, varav 5,6 miljarder återstår att investera. Och 7 av de här 11 projekten kommer att färdigställas inom 12 månader. Så det kommer ju att kunna ge ytterligare ett tillskott till våra hyresintäkter och till vårt driftnetto. När det gäller den räntebärande skulden så har vi haft en ökning om 500 miljoner i kvartalet, 1,1 miljard totalt sett under första halvåret. Och det beror naturligtvis på att vi ligger och investerar i hög takt i våra projekt. Och jag kan väl nämna där också att vi har en målsättning när det gäller investeringar att nå ungefär 3 miljarder i årstakt och nu ligger vi på 1,4 miljarder efter första halvåret så att vi ser att vi håller en god takt i linje med vår ambitionsnivå i det avseendet. När det gäller våra finansiella nyckeltal så kan man se att de har försvagats något under kvartalet och under första halvåret. Och det är ett resultat dels av naturligtvis den här stigande snitträntan som vi har i portföljen och sen också en ökad skuldsättning. Räntetäckningsgraden rullande 12 ligger nu på 3,2 gånger. Vi har en skuldkvot rullande 12 på 12,4 gånger och en belåningsgrad per halvårsskiftet på 42%. Och det är ju innebär att vi har fortsatt en väldigt stark balansräkning med en låg belåningsgrad och en god förmåga att betala våra räntor. Substansvärdet uppgår till 54,53 kronor per aktie. Det är en ökning med 2% under första halvåret. Några ord om finansiering. Kvartalet inleddes ju med ett tullkrig och väldigt oroliga finansmarknader världen över. Och i spåren av det så gick obligationsspreadarna isär ordentligt under inledningen av april. Men sedan dess så har spreadarna fallit tillbaka och är nu åter på samma nivåer som de var på i Q1. Även när det gäller CERT så såg vi en ökning med ungefär 10 punkter på 3 månaders löptider. Det har fallit tillbaka 5 punkter och är nu på 45 på 3 månaders löptider. Även räntorna har fallit kraftigt under kvartalet och sammantaget så gör det här att vi har en väldigt god tillgång till finansiering på fördelaktiga villkor, och både när det gäller bank- och kapitalmarknad. Tittar vi på hur vår portfölj ser ut så har vi en kapitalbindning på 3,6 år. Det är en ökning med 0,1 år under kvartalet. Och det beror främst på att vi har tagit upp ett 10-årigt icke säkerställt lån i Nordiska investeringsbanken under kvartalet för finansiering av vårt renoveringsprojekt Söderhallarna. Tittar man ner i högra hörnet så ser ni en graf där över våra kreditförfall, och då kan man konstatera där att bortsett från certifikaten så är det väldigt lite kvar som förfall, en litet obligationsförfall kvar under det här året. Men majoriteten av förfallen under 2025 är redan refinansierade. Även 2026 så är det begränsat till lite drygt 4 miljarder som förfaller. Och lägg där till en tillgänglig likviditet om 9 miljarder så har vi ju en väldigt trygg finansieringsportfölj med god tillgång till finansiering och likviditet. Vi har även en väldigt trygg ränteportfölj med en räntebindning om 3,0 år i snitt och en andel bunden ränta i form av swappar och fasträntelån som uppgår till 97%. Kikar vi i tabellen uppe i högra hörnet så ser man, om man tittar på raden för 2025, att där står 9% som förfaller under 2025. Och då är det dels de här 3% som är rörliga, och sen har vi ytterligare 1,5 miljarder i stängningsbara swappar som vi betraktar som korta. Men därutöver så har vi inga ytterligare ränteförfall under 2025, utan vi har under Q2 refinansierat och ingått nya räntesäkringar egentligen för samtliga förfall under 2025. Och det har också inneburit att snitträntan i portföljen har stigit ytterligare lite grann under kvartalet och är nu på 3,1% eller 3,2% om du inkluderar löftesprovisioner. Men där bedömer vi nu att vi har nått till en stabil nivå och att vi faktiskt har anpassat oss nu till den nya lite högre räntenivån som råder som innan 2022.
Så att vi ser egentligen inte att vi kommer att ha några större rörelser på räntan under resten av året. Sen med det sagt så ska vi naturligtvis fortsätta att finansiera våra investeringar i projekten, så vi kommer att utöka skuldsättningen, och vi måste också kontinuerligt jobba med att upprätthålla räntebindningstiden i portföljen, så att vi kommer också att behöva arbeta med vår derivatportfölj. Så att mindre rörelser kan naturligtvis förekomma. Så sammantaget så har vi en väldigt god och trygg finansieringssituation med god tillgång till kapital på fördelaktiga villkor. Och det här är ju jätteviktigt för oss när vi ska fortsätta att investera i vår projektportfölj för att generera fortsatt tillväxt. Och projektportföljen kommer Annika att berätta mer om. Ja, några ord om våra pågående projekt. Som sagt, 11 pågående projekt. Och vi har ju då 2 projekt som färdigställs redan i år med en utökning av skolan i Sickla som är fullt uthyrd. Men även PV-palatset som är uthyrt till 80% av Ekobrottsmyndigheten. Det tillsammans ger ett hyresvärde fullt uthyrt på 65 miljoner kronor exklusive tillägg. Tittar vi på de fastigheter som eller de projekten som färdigställt för 2026, som är hela 6 stycken projekt, varav 5 är för att behålla i vår förvaltning, så är hyresvärdet hela 300 miljoner kronor exklusive tillägg. Men det är klart att hyrestillväxten kommer vara helt beroende av hur uthyrningen fungerar i de kommande månaderna. Det som är positivt vad gäller uthyrning är att i hus 49 så är det huset nu fullt uthyrt. Gymnasieskolan var ju fullt uthyrd sedan tidigare. I mellanterrassen har vi då hyrt ut 3 av 6 restauranger. Och i Söderhallarna hade vi ett kontorskontrakt tidigare, men har också hyrt ut den första lokalen i själva saluhallen, vilket är väldigt roligt. Så det taktar på. Det är ju Sickla central som fortfarande är vår stora utmaning, och det måste vi jobba vidare på. Vi har några intressanta dialoger, men de har tyvärr inte landat i Q2. Ja, så kommer vi då till Ångkvarn som Anna nämnde. En investering på 86 miljoner. Det är 3 fastigheter som ligger precis invid Fyrisån i Uppsala och väldigt, väldigt nära centralen. Det här är ju en förvärv som vi gjorde för ganska länge sedan, men vi har tillträtt de här fastigheterna i kvartalet. Fantastiska fastigheter måste jag säga. En fin potential här. Och slutligen några ord om vår stora projektportfölj där vi har en möjlighet att investera 40 miljarder de kommande åren. Och där Sickla och Slakthusområdet är de största områdena, men även Hagastaden och Slussen. Alla områden som kommer att få en tunnelbana framåt eller har en tunnelbana idag. Så det finns verkligen stor potential i det här bolaget. Och med det vill jag tacka för denna presentation, och jag tänker att vi öppnar väl upp för frågor. Ja, tack så mycket Annika och Anna för den presentationen. Vi är framme vid en frågestund. Jag vill uppmana er analytiker att räcka upp handen i den funktionen där, så får vi en ordning. Jag börjar Q&A med att fråga dig Annika. Stor osäkerhet i omvärlden geopolitiskt som också drabbar det finansiella. Hur påverkar det här Atrium Ljungberg de facto? Nej, men uthyrningen är ju jätteviktig, och det är så att när vi lever i en sån osäker värld så det är svårt för företagen att fatta investeringsbeslut. Man har väldigt svårt att förutse hur deras verksamheter ska fungera. Och vi har ju exempel på när vi egentligen är helt överens om en uthyrning på Sverige-nivå, men att den stoppas sen när den går till London-nivå. Så processerna tar längre tid. Och vi vill ju få igång uthyrningen på marknaden nu för att också sänka vakanserna framåt. Och då behöver vi riktig fart i ekonomin. Tack så mycket. Och då kopplar vi in första analytikern här, Jan Irfelt från Kepler Cheuvreux. Välkommen Jan, och varsågod att ställa dina frågor. Okej, tack för det. Jag hade inte så många frågor egentligen, men jag tänkte uppehålla mig lite kring vakanser. Ni har ju 9,5% nu, och tänkte höra om ni skulle kunna bryta ut retail mot kontor där. Jag tror att du kanske har koll på den siffran, men jag tror att i retail så har vi 7% och kontor något mer faktiskt. Ja, men det stämmer. Lite högre vakanser i kontorssegmentet. Ja.
Okej, och i kontorssegmentet, var har ni de stora vakanserna så att säga? Vi har vakanser i Kista, kanske ingen stor överraskning. Vi har den vakansen nu som där H&M lämnar, nu har de inte lämnat riktigt ännu, men vi har Göteborg. Så det är ganska utspritt, men vi ser ju att det är framförallt ett större intresse utifrån Slussen och Hagastaden, de uthyrningarna som vi har just nu. Vi kan väl addera till det också, Convendum som lämnade också i Slussen, där har vi ju en lite större vakans också. Ja. Okej. Och har ni någonting, alltså om man tittar på totala vakansen, hur stor del av den är så att säga långtidsvakans, alltså som kanske har varit inte uthyrt på 1 år eller liknande? Alltså allting hänger ju på hur marknaden utvecklar sig. Men generellt utifrån ett långsiktigt perspektiv så är vi otroligt väl positionerade i och med att vi har 80% i Stockholm och att utifrån det som har hänt på marknaden att det faktiskt är 44 000 kontorsjobb som har försvunnit i Stockholm på grund av lågkonjunkturen. Och det vill jag verkligen poängtera. Så är det ju så att när väl konjunkturen tar fart så ser man att återhämtningen går ganska snabbt. Så att det är mer ett tidsperspektiv anser jag utifrån den portföljen vi har. Okej. Tack för det, det var mina frågor. Tack så mycket för det, Jan Irfelt, och turen är kommen till Lars Norrby. Varsågod Lars med dina frågor. Ja, men tack så mycket. Och god morgon eller god förmiddag. Ericsson, det verkar ju som ni är milt sagt glada, och det tycker jag ni verkligen ska vara, att med förlängningen med Ericsson Göteborg. Kan ni ge lite mer kommentarer där angående hur det ser ut med hyran per kvadratmeter? Räknar jag lite baklänges så landar jag på att det är ungefär samma nivå som tidigare, stämmer det? Alltså i respekt gentemot den här stora kunden så vill jag inte kommentera hyresnivån specifikt. Men som du säger så är det inte en sänkning. Och de har ju minskat då 5 500 kvadratmeter, men det är 1400 där vi har underhyresgäster. Så givet det söket de var ute på, där de pratade om att de ville ha runt 15 000 kvadratmeter, så tycker jag att det här är en väldigt, väldigt positiv nyhet för oss att de stannar kvar på så stora kvadratmeter. Strålande. Sen en kommentar när ni kommenterar marknaden, så ni pratar ni fortfarande om avvaktande marknadsläge, men att ni ser en ljusning de senaste månaderna och en större aktivitet. Kan ni illustrera det på något sätt förutom med den kommentaren? Ja, men det är ju så att de större hyresgästerna gör ju väldigt strukturerade lokalsök. Och där ser vi att mängden sådana sök har gått upp den senaste månaden. Och det talar ju för att det börjar bli någon slags aktivitet på marknaden. Och den relyansen är ju väldigt, väldigt bra för sektorn. Och framförallt om man har så bra lägen som vi har, för då har vi möjlighet att kapitalisera på den rörelsen som sådan. All right, tack, jag stannar där. Tack så mycket Lars Norrby från SEB, och turen är då kommen till Erik Granström på Carnegie. Varsågod Erik med dina frågor. Tack så mycket. God morgon och förmiddag. Jag hoppas jag hör ordentligt. Ja, helt okej. Vad bra. Lite skrapigt, men vi provar. Lite skrapigt. Jag ska göra mitt bästa och försöka oskrapa mig. Jag tänkte bara fråga lite först om Sickla central. Hur ser ni på utsikterna att hyra ut den? Jag noterar att ni förflyttat den ett kvartal i projekttabellen. Kan ni bara först kanske beskriva vad det är som gör det? Och sen också hur ni planerar arbetet med uthyrningen för Sickla central. Ja. Det är helt rätt att vi har förflyttat tidsaspekten ett kvartal, och det är inte kopplat till att projektet är försenat, utan det är just uthyrningen som tar tid. Vi har några pågående dialoger, men som sagt det tar lite längre tid än vad vi hade förväntat oss.
Sen startar vi nu den här hubben Dash som jag tycker känns jättespännande. Och det görs tillsammans då med Plug and Play och A-House. A-House utifrån den fysiska platsen, men Plug and Play utifrån det globala nätverket. Och det de gör, som har gjort i Tokyo, de har gjort i Singapore, de har gjort i Stuttgart till exempel, det är att man samlar olika företag med och gör en innovationshubb för att diskutera vissa frågor. Och där vi tänker då hållbarhet, innovation och välmående utifrån det USPen som vi ser att Sickla har. Och det här hoppas vi också ska naturligtvis förbättra vår uthyrning. Och vi håller nu på att jobba med att sätta ihop hela det här konceptet. För att vara lite mer tydlig då vad Plug and Play gör, och det Mercedes-Benz hade vi på Almedalen till exempel och berättade kring det här. Och då samlar man ett antal företag och tittar på gemensamma utmaningar. Och då kan det vara utifrån en hållbarhetsfråga, och där Mercedes-Benz har ju väldigt tydliga exempel på hur man har lyckats arbeta då. Bland annat har man hittat ett koncept där man kan nyttja plast i havet för att göra till plaster som man kan nyttja i bilen för att komma ner utifrån CO2-utsläppfrågan till exempel. Väldigt spännande, och det här kommer nu ske i Stockholm också, och den hubben då kommer att förläggas i Sickla. Känns jättespännande. Och vi hoppas då naturligtvis att det ska bidra till uthyrningen. Okej, tack. Ja, men det låter ju absolut som en intressant projekt. Men ser ni inte någon risk med att när ni nu har så här mycket projekt som rullar, inte minst Slakthusområdet, Sickla, ni har ju fortfarande Slussen och Hagastaden, att är marknaden tillräckligt stark för att ni ska kunna fylla de här projekten under samma period, eller finns det en risk att projekten kannibaliserar mot varandra? Helt enkelt, är det en konkurrens mellan de olika projektområdena för att hitta hyresgäster? Så om ni får in en i ett område så är det någon annat projektområde som blir besviken för de hade hoppats på samma hyresgäst. Alltså vi konceptualiserar de olika områden på ganska olika sätt, och jag tycker Hagastaden har verkligen sin målgrupp där vi ser ju inflödet mycket mer från Kista, Solna, Sundbyberg. Sickla och Slakthusområdet har ju också ganska två olika profiler, och där jag upplever att Sickla har ju sin väldigt tydliga målgrupp utifrån de kreativa näringarna och matkultur, och där ser vi ju ett jättestort intresse för att etablera sig, och där vi ju också faktiskt de senaste 6 månaderna har gjort väldigt bra uthyrningar. Och det verkar som att vi har ytterligare någon på gång nu, så att det känns jättekul. I Sickla är det lite stökigare just nu, vilket är tråkigt. Saltsjöbanan rullar inte, tvärbanan går inte hela vägen, vi inväntar en tunnelbana. Och när vi startade Sickla central så skulle ju tunnelbanan vara på plats 2026. Men det projektet blev förskjutet, och det är klart att det påverkar vårt projekt. Med det sagt så är det så att vi kommer inte starta ett nytt projekt som inte har en väldigt hög uthyrningsgrad i det här läget. För det känns ju också viktigt att vi nu fyller på i projekten. Okej, tack. Och sen tänkte jag fråga, och det här är kopplat lite till projektportföljen, att som det ser ut nu så löper rabatterna ungefär med lite drygt 20 miljoner per kvartal. Och jag tänkte, kan ni säga någonting om hur ni tror att den utvecklingen ser ut de kommande kvartalen? Kommer det här att takta av allt eftersom kontrakt blir mer mogna, eller bör man räkna med att när nya projekt är fullt uthyrda och börjar bidra att det finns ett inslag av rabatter där med? För det brukar ju vara ganska vanligt i ett tidigt skede i ett hyreskontrakt. Nej, men så är det ju. Framförallt i ett längre kontrakt så erbjuder vi någon slags rabatt, för att det är ju också väldigt kostsamt för en kund att flytta från en lokal till en annan. Och generellt så brukar vi rabatten ligga någonstans runt 3 månader ska jag säga. Och är det riktigt tuffa tider så kan det vara något fler månader, men det beror ju också på längden på kontraktet självklart. Jag vet inte om du vill fylla i någonting där eller? Ja, nej, men jag tycker att du ger en ganska bra bild där. Det är ju som sagt, vi tror väl någonstans att vi kommer att fortsätta att lämna rabatter framåt, men inte någon liksom tydlig riktning egentligen kopplat till bara rabatterna just, utan det är någonstans en del i den affären, och vi lämnar generellt lite rabatter just i och med att det kostar lite grann att flytta. Okej, tack. Det var mina frågor. Tack så mycket Erik Granström, Carnegie. Jag vill också påminna om att om ni kommer på att ni vill ställa fler frågor så kan ni räcka upp handen en gång till. Och med det är turen kommen till ABG Sundal Colliers Fredrik Stensved. Varsågod med dina frågor, Fredrik.
Stort tack. God morgon. Jag har 3 frågor. Om vi börjar med Ericsson som Lars var inne på tidigare. Kan vi få någon siffra eller någon guidning på Capex? Jag vill inte vara specifikt, men den är ganska låg givet så många kvadrat de har. Generellt kan man säga att det är ingen ombyggnad i den helheten, utan de har fått en liten peng som är kopplad till att kunna investera i hållbarhetsfrågor till exempel. All right. Och sen andra frågan, och ni får ursäkta mig om jag har ställt en fråga här som ni redan har varit inne på. Jag kom in lite sent i presskonferensen, men genomsnittsräntan, jag tror om vi går tillbaks något kvartal eller 2, så var ni inne på att den skulle liksom toppa ut kring 3 eller strax över 3. Nu är vi på 3,2 i och för sig inklusive löften då. Har det hänt någonting som har förändrat den bilden? För jag tänker marknadsräntan är inte upp sedan dess. Har ni swappat ut mer? Har ni refinansierat mer? Varför är den inte 3? Varför är den 3,2? Och hur tror ni att den ändras framåt? Nej, men som jag var inne på tidigare, så någonstans strax över 3 var egentligen det vi guidade på tidigare, och nu ligger vi på 3,1 exklusive löftesprovisioner, och så att säga, jag tror att vi nämnde det, att det var strax över 3 exklusive löftesprovisioner redan innan. Så att egentligen så har utvecklingen varit så som vi har förväntat, och som jag nämnde tidigare i min presentation också, så ser vi nu att den kommer att ligga relativt still på den här nivån under resten av året. Sen naturligtvis så beror det ju på vad som händer med räntan och utvecklingen, så att det går naturligtvis inte att säga 100%, men vi har en portfölj nu där vi har en hög andel säkrat, och så kommer vi att addera lite skuld, så att det kommer ju röra sig lite grann, men vi ser att det är snarare på marginalen, i alla fall på kort sikt. Sen på lång sikt då måste man ta hänsyn till hur räntan rör sig, för att räntebindningarna är ju inte oändliga så att säga. Men på kort sikt så ser vi att den kommer att ligga still på de nivåerna som vi är på nu, och som vi är strax över 3% exklusive löftesprovisioner. Super, tack. Och sen en sista fråga. Ni var inne lite tidigare här på att liksom, maj, juni är lite högre aktivitet. Du var inne, Annika, på att större bolag eller större hyresgäster kanske mer gör strukturerade processer ut och letar, och att det liksom är positivt för sektorn. Jag tror om man ska vara, liksom, vara djävulens advokat här, det är inte en jättestark marknad med jättelåga vakanser, så omflyttning i sig och strukturerade processer med capex och kanske downsizing som vi sett senaste 1, 2, 3 åren. Vi har ganska höga hyror efter KPI. Vad är det som gör att liksom omflyttningen i sig är positiv och inte negativ? Nej, men det är ju relativt spelet utifrån att vi har möjlighet att göra fler affärer än andra. Händer det ingenting på marknaden så kan vi inte göra affärer. Men har vi väldigt bra områden, duktiga medarbetare som kan fånga kund och faktiskt göra affär utifrån att någon behöver ett annat kontor, då finns det möjligheter för oss. Ni är vinnare relativt. Så tänker jag i alla fall. Tror du att det är positivt eller negativt för hela marknaden? Nej, men det är klart att det beror på vad man har sina fastigheter. Det som jag upplever är att marknaden, man har alltid pratat om läge, och läget är ännu viktigare i dagens marknad. Man söker inte bara ett kontor som ska vara en funktion för sin verksamhet, utan man behöver ett läge som attraherar medarbetarna tillbaka, som attraherar talangerna att kunna rekrytera. Och då vill man ha ett trevligt område med mycket service, och där kommer vår stadsutveckling som hand i handsken utifrån den önskan och det behovet som finns idag. Och vi är väldigt duktiga på stadsutveckling, och därför tror jag att vi kan attrahera kunder på ett annat sätt. Jättebra, tack. Tack så mycket, Fredrik Stensved, ABG Sundal Collier. Vakanserna ökar i Stockholm, och det här borde ju kunna ge en effekt på hyresnivåerna. Hur ser ni på det? Nej, men det är den stora debatten som försiggår utifrån att när vakanserna går upp borde hyrorna gå ner. Och så är det säkert i marknader som har en ännu svagare utveckling. Och jag är inne på det här med mikromarknaderna igen. Alltså tittar man i de omförhandlingarna som vi gör så ser vi ju inte sjunkande hyresnivåer. Det är ju därför vi har en like for like som faktiskt håller sig fortfarande positiv. Så att återigen så peka på de
områden som vi verkar i, att vi lyckas hålla upp hyresnivåerna. Och vi har gjort hyror eller en uthyrning i kvartalet på den högsta nivån någonsin. Så att det är inte ett likhetstecken, kan jag bara konstatera. Tack. Slussen har ju ända sedan 50-talet varit ett känt landmärke, inte bara för Stockholm utan också för Sverige. Jag var på invigningen av nya Slussen nu den 6 juni, nationaldagen. Och det är en viktig del i ert bestånd. Du har tidigare hintat om en 3D-restaurang som ska vara på gång. Är det något du kan avslöja där? Nej, det kan jag ju inte. Men det är en välkänd krögare som vi har lyckats skriva avtal med, vilket vi är väldigt stolta över, och vi kommer att berätta mer om det efter sommaren. Så att det är en cliffhanger helt enkelt. Invigningen till trots är en hel del kvar som ska färdigställas i och kring Slussen. Vad kan du säga kring kommande milstolpar här? Vad kan stockholmarna och de som hälsar på se fram emot? Ja, vi såg ju en bild här på Mälarterrassen till exempel, och där har vi ju nu hyrt ut 3 av 6 restauranger, och då tänker vi ju också att när vi får så här namnkunniga restauratörer på platsen så kommer det också vara lättare att fylla resten. Så det känns väldigt roligt att se hur Slussen tar vid, och med andra restauranger som också har etablerat sig i områden. Sen har ju vi en markanvisning också för den här gallerian som kommer vara ungefär 7000 kvadratmeter LOA. Och den har vi inte tillträtt ännu, men vi räknar väl med att vi ska tillträda efter sommaren och att vi ska kunna öppna den här delen 2028, tror jag att det är. Så att det kommer hända mer i Slussen. Det finns ju tyvärr mycket kritik kring hur arkitekturen är. Vi vet att det kommer komma grönska så småningom, och när det också fylls med människor så tror jag inte det är exakt tegelstenar man tittar på, utan känslan i området utifrån de verksamheterna som faktiskt finns där. Så att jag är ganska övertygad om att det kommer bli en riktigt härlig plats. Tack så mycket. Ja, den som väntar på något gott. Så är det. Får man vänta länge ibland. Jag konstaterar att vi har inga fler händer i luften, så jag tackar er, Annika och Anna, så mycket för er medverkan. Tack så mycket. En härlig sommar. Tack detsamma, och till er som har tittat, tusen tack för att ni gjorde det. Vi ses igen om ett kvartal.